Repetition, repetition, repetition. Ja, det var någon som alltid sa det till mig en gång i tiden. Man måste öva för att bli bra på någonting. Och att tala med andar och beskriva de healingmetoder jag upplever att jag håller på med. Det är stört omöjligt. Jag har utvecklat mina egna. Jag började såklart med Reiki och Reconnect Healing och tyckte sånt var kul, men sen blev det någonting annat när andevärlden tog över och började dirigera mig i någonting helt annat. Och det här är intressant därför att all healing, man uppfinner en ny healing, en ny läkande kraft, en ny ny källa i det heliga gudarnas kraft och allt vad det får vara. Till slut så har den här healing-metoden, den har nått balans. Absolut balans överallt. Och inte nog med det, alla går och lever i den helande metoden utan att de vet om det. Då har man lagat en tid, en period av tid, men man har också lagat liv, och man har lagat naturen, man har faktiskt lagat jorden. Det är en slags överenskommelse man har gjort i den här healingkonsten. Och så blir det med all healing. Den återgår till alltet. Men då har den också läkt någonting, uppnått total balans i alla frågor, mentala, mediala eller fysiska eller metafysiska och allt vad ni vill kalla det här för. Den har uppnått total balans och alla är i besittning av den. Det vill säga, vi är i besittning av våra liv. Det är gudarnas gåva från vår framtid, säger någon. Och där kan jag se att det blir lite fel för en del, men det är sanning för mig. För det betyder verkligen att när jorden går under en dag, då har vi fått gudarnas gåva att faktiskt skapa vår egen version av den jord vi lever idag. Och där har vi också möjlighet att skapa vår egen meningsfullhet med healing. Så den healing jag håller på med, den liknar allt annat som redan finns, men den är i min egen version. Och jag pratar inte så mycket om den. Därför att all healing är universell för mig. Och den är i visdomen som mig, säger någon. Ja, jag kan hålla med om det. Den är inget särskilt, men den är allting och den är kraftfull. Och den lever jag med. Dygnet runt, året runt.